Jag heter Serpenta Serhadi. Jag är 6 år. Jag ska läsa den här boken som heter Dinoleken. Men jag ska rappa. Dinoleken. Axel och Omar leker på fritids. De leker med dinosaurierna. Dinosaurierna. Jag rider på den här, säger Omar. Omar. Jag har den här, säger Axel. Min vill gå ut, säger Omar. Min också, säger Axel. Får vi ta ut dinosaurierna, undrar Axel. Jag säger Berta, men snart är det mellanmål, ål. Min äter blad, säger Axel. Min också, säger Omar. Axel och Omar ligger i gräset och leker en. Hör du, det är någon som klampar, säger Axel. Det är en stor som kommer, säger Omar. Den har jättevassa tänder än. Vi gömmer oss, säger Axel. Hoppas att han inte ser oss, viskar Omar. Den stora kommer närmare och närmare. Han gick in huvudet i busken. Hans röda ögon stirrar. Nu öppnar han munnen. Tänderna är som knivar. Hjälp, skriker Omar. Vi måste fly, ropar Axel. De rider iväg i full fart. Den stora kommer närmare efter. Nu är han alldeles nära. De kan höra hur han flåser. Vi är för tunga, ropar Axel. Då kommer två flygödlor och hjälp, ropar Axel. Ödlorna flyger ner och räddar dem. Nu kan dinosaurierna springa fortare. Det stora farliga är trött nu. Han snubblar och faller allra. Faran är över. Flygödlorna landar. Bum. Axel och Omar kramar sina dinosaurier. Alla är räddade. Tur att vi klarade oss, säger Omar. Jag säger Berta, för nu blir det mellanmål. Dinosaurierna är också hungriga, säger Axel.